Jag befinner mig just nu vid Telefonplans tunnelbanestation. Och det är på grund av att pendeltåget, som ni vet, har inte varit det bästa transportmedlet i Stockholm på senaste. Och det har framförallt märkts på Södertäljelinjen, där det brukar gå ungefär ett tåg varje halvtimme i rusningen, vilket är väldigt lite för Södertäljelinjen, som är den mest trafikerade, eller som var den mest trafikerade delen av pendeltåget. Och då har då SL med samarbete med MTR satt in ersättningsbussar på den här sträckan. Och den ena ersättningsbussen går nummer 40S, och den går från Älvsjö till Tumba. Och den har jag åkt med några gånger, och den var helt okej. Men nu är vi här vid Telefonplan, för att om 8 minuter så går buss 40D, som är en expressbuss som går härifrån Telefonplan hela vägen ut till Södertälje. Så vi är här nu och ska försöka hitta den här bussen och säga vad vi tycker om den. Ska vi se, nu har vi kommit ut här. Jag har ingen aning om vart den går. Och det är inte den där bussen, vet jag. Men jag kommer bara vänta här och avvakta, så ses vi om 8 minuter. Nu har vi lite jobbig situation här. Klockan är 14:58 och det står ingen 40D på tavlan, men jag kollade. Och den ska gå från läge B, säger SL. Och där tror jag ser en buss. Ska vi bara hoppas, får vi se. Nej, jag tror det står Långsjötorg på den. Får vi se. Nej, där har vi läge B. Okej. Ja, men här står det ändå 40D, Södertälje centrum, står nog mer. Sådär, Södertälje centrum 15:00. Ersättningsbussar trafikerar. Det är bra. Ej sträckan. Resenärer hänvisas. Okej, okay. Då säger de alltså att det funkar med pendeltåget. Så nu ska jag springa här på buss 142. Och så ses vi i Älvsjö. Vi får se hur bra vi kan ta oss ner till Södertälje. För SL verkar ju tycka att det inte är läge att köra ersättningsbussarna. Så då måste det ju vara perfekt. Okej, okay, nu är vi med på bussen. Och nu tar vi oss till Älvsjö, vi ses där. Så får vi se hur det går på pendeltåget. Det började regna, men vi är framme i Älvsjö. Det var ganska hemsk resa, det var något fel med luften i bussen. Så det var någon typ dammsugare som bombade ut luft. Det går en 40S till Tumba om 5 minuter. Men vi tar pendeltåg istället. Och jag tror att det har varit ett 22 minuter mellanrum mellan tågen. Men vår tåg som vi ska ta till Södertälje går om 5 minuter. Här kan vi se Södertälje spårändrat till spår nummer 7. Och det är kort tåg. Smart SL och MTR. Kort tåg till Södertälje. Väldigt förvirrande. Där ser ni spår 7 och 8. Där tydligen tågen ska gå. Men här ser ni då Märsta, Södertälje 11 minuter. Och Södertälje 5 minuter från spår 7-8. Jag tror det kommer förvirra ganska många. Och göra så att ganska många inte kommer på deras tåg. Men 5 minuter. Okej, nu här har vi tåget till Bålsta som går från Nynäshamnsplattformen. Och här har vi tåget till Södertälje som ska gå här från 4 minuter. Men just nu står det ett tåg mot Tumba. Eller till Tumba härifrån. Jag fattar inte. Nu har de ändrat. Precis nu så ändrar de till Södertälje. Så det kan bli att det här tåget körs till Södertälje igen. Så verkar det bli 2 minuter. Och det är väl det här tåget då. Så de sätter igen i trafik. Så det blir inget kort tåg i alla fall. Nu verkar det som att det är ett tåg på väg från Årstaberg som ni ser. Men då kanske det är det där tåget som står och väntar.
Jag ville inte stå nu i kylan för jag visste att det inte skulle avgå på ett tag. Men jag ska bara se och vänta om det kommer något tåg. Vi ser folk skyndar sig ner. Och de där har inte riktigt fattat än. Men okej, vi väntar. Där kommer ett tåg. Det där är Södertälje. Dags att springa ner. Okej. Nu ska vi se hur packat det där Södertälje-tåget är. Och nu är det ju två Södertälje-tåg på samma plattform. Vad kommer hända nu? Nu har det här tåget tagits ur trafik. Det här tåget har tagits ur trafik. Det här tåget har troligtvis kommit och var planerat att åka till Södertälje, men nu åker det där tåget till Södertälje. Så... nu är det avstigning för samtliga. Och alla ska nu med det här tåget istället till Södertälje. Man älskar ju MTR. Nu släcker de ner tåget. Men det här tåget, de vill inte och öppna dörrarna till det här tåget. Så nu står det bara folk här på plattformen. Och nu stänger de dörrarna på det där tåget. Och kör väl in det i någon depå eller någonting. Nu öppnar de dörrarna. Och nu kan vi hoppa på och äntligen ta oss till Södertälje. Det funkar. Vi behöver inte köra någon ersättningsbuss. Det här är perfekt. Allt går som det ska. Ingen tågvärd heller. Man älskar att se det. Så han stänger väl dörrarna på mig. Om alltså 3 sekunder. Men ja, som vi ser. Ganska fullt. Och kaos. Nu såg jag faktiskt, det var faktiskt en tågvärd där. Som satt där. Men den gjorde ju ingenting. Men den satt där och kollade på telefonen. Så får föraren ta hand om allt. Ja, nu tycker jag vi hoppar på. Det är ingen sittplats blir det. Men vi tar oss i alla fall till Södertälje. Till skillnad från ersättningsbussen. Nu när vi har rört oss fram från det här tåget så börjar jag faktiskt vilja få sittplatser. Förardörren. Nu. Lamporna funkar inte heller. Ja. Vi ses. Jag åker kanske ner mot Flemingsberg och sen ses vi där och så ser jag hur det gick. Jag hann inte filma men vi åkte precis igenom depån här. Genom tunneln. Vanligtvis brukar man ju åka på den sidan. Men för att vi var på fel spår så fick vi åka igenom depån. Det är något positivt med det här att vi fick se hur det såg ut in i pendeltågsdepån här i Älvsjö. Okej, framme nu i ett regnigt Flemingsberg. Ja, det här gick ju. Ett ersättningsbuss gick inte, vilket det stod att den skulle gå i SL-avgångar när jag kollade. Man behövde söka upp bussen, trycka på den. Och då stod det, nej, den här bussen går inte. Vi hänvisar till pendeltåg. Ja, och hur gick det när de hänvisade till pendeltåg? Ja, det blev ju inte så mycket med det. Vi fick ju fram, vi kom hit. Men Älvsjö situationen var ju katastrofal. Jag förstår att de behöver byta tågsätt och byta till ett längre och det funkade ju så där. Men ja. Det här ger jag faktiskt en 3 av 10 på ersättning. Eller 0 av 10 på ersättning och sen 3 av 10 på hanteringen av pendeltåget. För det gick ju ingen ersättningsbuss. Ja, nu ska jag på det här pendeltåget tillbaka till stan. Tack för att ni kollade, ha det så bra. Och tyvärr så kommer jag inte kunna vara på X15P premiärturen när jag filmar det här dagen innan. Men ja, jag önskar en trevlig resa på X15P-tåget. Och en fortsatt trevlig dag.